Hej! Nu har jag gjort den här looken. Och vill ni se hur jag gjorde den? Så fortsätt kolla. Stilla sjunger med en elegi för alla sorger som det andra handlar om. För mor som sjukna in, för ett barn som aldrig kom. Skulle aldrig säga nej, ska jag anförtro åt dig. Jag börjar med en ljus skugga över hela locket. Jag kommer ju använda Jaclyn Hills, den här paletten. Och sen kommer jag använda två stycken från hennes Vault Collection. Så där. Allting är satt där. Då kör jag en beige skugga i globlinjen. Ska se, ser ni någonting? Sitter ni bra? Jag tyckte de här var fel nyans nu. Nu går jag över till Vaulten och jag kör den där istället. Jag ska ju ha guld idag. Jag känner att jag vill ha lite mer orange. Orange är ju också otroligt snyggt mot mina ögon. Så där lite varmare vill jag ha. Tyckte jag att det blev snyggare. Så där. Jag ska göra en svart sotning idag. Och då är det bra att ha den här färgen att fästa i. Ska jag dra ner lite grann redan nu. Det är det här som jag tycker blir så, är så svårt. Jag tror när jag tittar så här så blir det jättesvårt. I och med att jag har inte nog med att jag har små ögon. Och sen har jag hooded eyes, alltså att jag har huvud som går över själva ögonlocket. Och sen har jag också negativ globlinje. Och negativ globlinje är, om du ser, om man tittar så här, nu ser man ju hela globlinjen, eller båda globlinjerna på båda ögonen. Men gör jag så här, då döljs globlinjen åtminstone på den sidan av brynbenet som liksom går ner så här över globlinjen. Och det är värst, det här är mitt värsta öga. Så att jag måste ju kompensera när jag målar. Alltså jag måste ju verkligen tänka till och liksom titta på rätt sätt, annars går det ju inte. Och när jag gör så här så ser det fult ut. Nu måste jag faktiskt göra så här. Då ser det bättre ut att binda ihop. Vad kul det skulle vara att bli sminkad av någon makeupartist, känner jag. Se hur de löser det här. Jag binder bara ihop det lite grann så här. Så att jag får en liten början. Sen så tog jag ju guld. On camera, kommer jag ihåg. Nu tar jag faktiskt med fingret. Nu är jag på gång. Jag ska ju ha glitter ovanpå det här sen. Men i alla fall så lägger jag den här ögonskugga som grund. Det gör ingenting att det kommer lite utanför. Jag har haft på mig lite bas. Men jag ser ju fortfarande, det är ju fortfarande inte helt täckande. Men lite grann vill jag ha. Annars så tycker jag att det är svårt att få en snygg sminkning. När man liksom ser för jäkligt ut i hyn. Så, då ska jag börja med sotningen.
Och till den behöver jag ha Karmis. Den. Svarta. Den var jättebra. Och då tar jag först en liten pensel. Och packa på nu då, svart. Ser ni mig bra? Alltså... Sen ska jag göra fransmarkeringen när jag har packat på det här lite grann. Ta lite grann först, bara på varje sida. Jag tror jag är en läpppenna, men den är jättebra att packa på med. Nu tror jag faktiskt att jag ska ta och göra fransmarkering. Jag pausar lite grann. Jag vet inte hur mycket minne jag har. Pausar, gör fransmarkering, fortsätter packa på. Så återkommer jag när jag ska börja blända. Så där då. Då har jag börjat blanda den här svarta ögonskuggan till en sotning. Är ni med? Och ju mer man blandar, desto snyggare blir det. Så det är bara att blända, blända, blända. Man kanske ska ha en sån här smudger. Smudge brush. Den här tänker jag mig. Kanske är lite för stor och fluffig. Smudge, det är ju att sota. Eller är det? Det blev det ganska grådassigt, så att jag har på en omgång till. Återkommer. Jag är inte riktigt nöjd. Men det får bli så här nu. Så nu tar jag och nu gör jag färdigt basen. Och har på lite kajal, mascara och sen ska jag sätta på ögonfransar. Och jag vill göra det nu innan jag sätter på glitter och fortsätter. Ja, nu är det dags att sätta på lösfransar. Och jag är inte sur, utan jag är väldigt, väldigt nervös bara. Onda ögat till och med. Jag har ju försökt några gånger och det har inte gått så bra, så att jag ser ju inte vad jag gör. Och det är problematiskt. Jag har lärt mig att limmen ska torka ordentligt. Sen börjar man med att sätta på fransen på mitten. Och sen trycker man in den inåt och är sen utåt. Fördelen nu är att jag har använt de här fransarna tidigare, så de är kapade och faktiskt passar mitt öga. Ja. Det ser faktiskt ut som att det går bra. Det är så svårt att man inte ser något. Kan jag ju tillägga. Alltså. Kanske faktiskt får duga så. För att. Jag ska på lite mascara också. Va? Jag fick på dem. Wow. Alltså jag tror jag börjar komma på det här nu. För det första så har jag använt de här tidigare, så att de är ju tillklippta då till mina ögon. För att alla fransar är ju för långa såklart, eftersom jag har hälften så långa ögon som alla andra. Men sen också att jag verkligen låter limmet torka. Så när man tror att det är klart, då är det bara vänta lika länge till. Och då fäster det bra. Och jag ser att det här, det är ju inte jämnt. Men alltså mina ögon är ju inte jämna. Jag är ju sne och vind, så att då är det klart fransarna är sne och vinda med.
Men nu tänker faktiskt jag ta en liten paus för att jag behöver känna mig för lite grann. Så, då ska vi börja med den här glittret och då tar jag den här basen från färg. Jag har vaselin någonstans här hemma, men jag hittar inte den. Och den här tycker jag känns som vaselin. Det blir liksom en klibbig yta. Och det är väl det som är det viktiga, vad jag har förstått. Så. Ja, sen packar vi väl på. Skulle man... ska den vara blöt? Fast... nej, den behöver inte vara blöt. Jag bara undrar. Fint? Jag tycker det blir fint, ja. Det får vara så här nu. Frågan är om jag skulle... jag har ju, tycker jag, lite mörka ringar under ögonen. Så där, den där verkar ju väldigt bra i färg. Tycker att det är så lätt att det blir för vitt. Alltså vad bra det har gått idag, känner jag ändå. Nu börjar jag med håret faktiskt. Jag använder den här locktången med fem, jag ska visa. Ska se det. Pose. Med fem olika såna här munstycken. Wow, nu kan jag glasögon, vad skönt. Läpparna, det tar jag sen. Jag ska ha rött läppstift. Nu ska vi se, hur gör man? Nej, men det här ska vara i vänster hand. Ja, när lockar jag håret i maj? Det är inte så jätteofta. Ägla på min måne. Vad gör ni? Ting ordnat sig. Och hur gör man? Man börjar... ska vara. Och jag är ju inte bra på det här med hår heller. Men jag tar lite åt olika håll faktiskt, ärligt talat. Jag tar typ, ibland tar jag framåt, ibland tar jag bakåt. Det var väl den minsta, tror jag. Ska ta den stora också. Den finns ännu mindre kanske. Jag vill bara att det ska vara lite lockare i håret. Ska vi se, typ 3 gånger räcker. Men på varje sida. Då har jag tagit mig igenom hela mitt hår. Oj, oj, oj. Jag har inte så mycket hår. All natural. That's me. Jag är rätt udda på YouTube. Oj. Därför känner jag mig att jag är jätteviktig. 17. Det går inte bara att falla stackars ungdomar att tro att alla är jättesnygga, jättevackra, har jättefylla läppar, långt hår, tjockt hår och sen har så mycket pengar så att de behöver inte ens flytta själv. Man packar en flyttlåda och visar hur de flyttar den. Resten, det kommer någon annan och packar åt dem och flyttar åt dem och packar upp. Nej. Måste ha någonting här som liksom visar verkligheten. Hjälp. Nu vet jag inte. Nu kan jag inte prata här. Det är en väldigt skev bild.
Frågan är om jag ska ha större eller om jag ska ha mindre. Vilket blir snyggast? Mindre locka, va? De kommer ändå gå ur. Hänga ner sig. Ja, men jag tar väl den här smala då. Det blev ju lite gulligt här fram. Jag skulle vilja ha lite mer kanske så här, här uppe. Man kan ta överhåret bara då. Kolla, se som den där krummeluren. Fler såna krummelurer, tack. Det är de där korkskruvarna. De gick inte av hackor. Alltså det är jättelätt åt det här hållet, men det är ju sen då åt andra hållet, det är ju då man bränner sig. Man ska göra liksom precis samma sak fast tvärtom. Oj! Nu ska vi se. Ansiktet ska sprayas och sen ska jag ha örhängen. Wow! Sorry. Nej, men exponering låst, okej. Okay. Ja, så. Jag vet inte vad jag gjorde. Jag har låst exponeringen. Är det bra eller dåligt? Vet inte hur jag gjorde heller. Okej. Okay. Ska jag ha de här örhängena? Eller ska jag ha dem? Ja, de där såklart. Och det är halsbandet. Yes. Okej. Nu är jag klar. Så där någonting. Så blev det. Och sen blev det de örhängena och det halsbandet. Oj. Det halsbandet till min blå spetsklänning. Lite lockar i håret också. Okej. Då återstår bara en sak nu då.